Mats Hansen heter jag som sagt, vd för Spago Nanomedical i Lund. Vi utvecklar nanomaterial för diagnostik och behandling. Nanomedicin är ju ett område som växer just nu och som börjar tilldra sig mer och mer intresse, och det gör det ju naturligtvis därför att det finns en stor potential i fältet att faktiskt bidra till lösningar som kan komma framtidens hälsovård till stor nytta. På Spago Nanomedical så har vi utvecklat en plattform bestående av ett nanomaterial som vi kan använda på olika sätt, som vi ska se under presentationen här. Nyckeln med vårt nanomaterial är att vi kan kontrollera storleken på nanopartiklarna väldigt exakt. Vi har ett starkt patentskydd för den här teknologin. Och vi har en produktionsprocess som tillåter att vi kan tillverka materialet i kommersiell skala. Nyckelkompetenserna för att kunna jobba med det här är inom design, kemisk design pratar jag då om, av nanopartiklar, analys av dem både i så att säga provrör men också i kroppen och i biologiska vävnader från kroppen. Och slutligen just att kunna producera det här. Det är de stötestenar som man ofta ser inom nanomedicinfältet. Och där har vi lyckats bygga upp en väldigt, väldigt stark kompetens. Baserat på den här plattformen så driver vi idag 2 projekt. De är båda inom cancerområdet. Och det är de därför att vårt nanomaterial har förmågan att passivt söka sig till tumörvävnad. Vårt första projekt heter Spago Pix. Det är ett tumörselektivt kontrastmedel för MR-diagnostik av tumörer. Det här projektet befinner sig just nu på tröskeln att testas i människa. Det är jättespännande tider för oss. Det är första gången som vi tar ett projekt in i kliniska prövningar och in i människor. Vi kommer att skicka in ansökan till Läkemedelsverket här inom de närmaste dagarna nästan. Och förväntar att vi kommer starta studien i betydelsen att ta in första patienten i början på nästa år. Så mycket spännande. Det är också så att när man tar som litet bolag som vi faktiskt är, att ta steget från den här tidiga utvecklingsfasen som präglas av en nästan forskningsliknande miljö och in i den väldigt reglerade situation som det innebär att köra kliniska prövningar. Det är ett rätt så stort steg, så att det här tycker jag är jättespännande. Det brukar också avspegla sig på värderingen av bolaget, ska jag säga. Vårt andra projekt kallar vi för Tumorad. Det är ett terapiprojekt, alltså inte diagnostik utan behandling av cancer då. Där använder vi oss av samma teknologi som för Spago Pix-projektet, fast vi har designat partiklarna lite annorlunda. Det här projektet är i tidigare fas. Vi håller just nu på att optimera materialet för att det ska cirkulera så bra som möjligt i kroppen. Sen kommer vi gå in i kontrollerade djurstudier för att visa att vi faktiskt kan ta kål på tumörer som växer. Det här projektet har stor potential tycker jag själv, och det är spännande att jobba med just cancerbehandling där det rör sig väldigt mycket i fältet. Så jag kommer att prata lite om vart och ett av de här projekten. Och jag börjar då med Spago Pix-projektet. Problemet idag med kontrastmedel inom tumördiagnostik med MR, alltså magnetresonanstomografi eller magnetröntgen som man brukar säga i dagligt tal. Det är inte det att inte tekniken fungerar bra eller att den inte finns tillgänglig. För det gör den. Den finns på de flesta större sjukhus. Den används rutinmässigt i cancerdiagnostik, bland annat inom bröstcancer. Men de kontrastmedel som finns idag, de är inte designade specifikt för att titta på tumörer. Det gör att
man har ett problem idag, inte så mycket med att man missar tumörer faktiskt, men däremot att man ser en massa annat som man tror är tumörer. Och då får man det man kallar för falska positiva, det vill säga man ser någonting på sin magnetkamerabild som man tror är en tumör som inte är det egentligen. Och det här innebär ju en belastning för sjukvården, det innebär ett oro för patienterna och det innebär logistiska problem för att patienterna ska kallas tillbaka och det ska göras kompletterande undersökningar och så vidare och så vidare. Med SPAGO-PIX så tror vi att vi kan lösa det här problemet därför att SPAGO-PIX är tumörselektivt. Om vi tittar på bilderna här så ser vi att den första bilden försöker då illustrera en kropp och en MR-bild där man inte har använt kontrastmedel. Det är ganska jämngrått eller jämnblått i det här fallet. Den andra bilden i mitten, där har man använt ett av de kontrastmedel som finns på marknaden idag. Och som ni ser så lyser då bilden upp ganska mycket. Det här är schematiska bilder ska jag säga, men ungefär så här ser verkligheten ut. Och om ni noterar i trakten av vänstra lungan så sitter där en vit fläck. Men den är inte jättetydlig jämfört med bakgrunden. Om man däremot tittar på bilden med SPAGO-PIX så är det bara den här vita fläcken och faktiskt en liten annan vit fläck som lyser upp mot en i övrigt mörk bakgrund. Och det är precis det här som är problemet idag och därför att vi tror att vi kan lösa det med SPAGO-PIX. Bilderna blir helt enkelt tydligare. Användningen av kontrastmedel, trots de här problemen ska jag säga, så ökar användningen av kontrastmedel ganska dramatiskt. Och mycket av användningen upp till en tredjedel ungefär handlar om diagnostik inom cancer. Och av den här delen så står bröstcancer för en ganska stor del av användningen. Och den här ökningen ser man då trots de problem som jag har beskrivit. Och det gör man därför att MR är en väldigt känslig teknik. Det är en bra teknik helt enkelt. Och som sagt, MR finns idag på de flesta sjukhus tillgängligt. Hur ser det då ut med de kontrastmedel som finns på marknaden idag? Ja, de är ganska lika varandra. Det finns i Europa idag en knapp handfull på marknaden som används regelmässigt. I USA finns det några till. Men allihopa bygger på samma princip kan man säga. Och molekylmässigt så ser de väldigt lika ut. De bygger allihopa på ett grundämne som heter gadolinium. Som är väldigt bra i MR-sammanhang. Men gadolinium har visat sig kunna ansamlas i bland annat hjärnan och huden och skelett och sådär. Och det här har gjort att myndigheterna i Europa förra året drog in faktiskt 3 stycken kontrastmedel från marknaden. Ett ganska gravt grepp får man säga. Och man oroar sig ju naturligtvis för vad det här depositionen eller ansamlingen av gadolinium i kroppen kan innebära. Och det pågår väldigt mycket utredningar kring det just nu. Så just inom tumörfältet så finns det ett stort behov av någonting annat som inte är gadoliniumbaserat. Och då kommer vi just till SPAGO-PIX därför att vi använder inte gadolinium, vi använder mangan som är ett naturligt förekommande grundämne som finns i vårt dricksvatten bland annat. Det finns mycket i blåbär till exempel. Så vår positionering med SPAGO-PIX-produkten är naturligtvis att vi har en tumörselektivitet. Det här är ett kontrastmedel som kommer vara designat just för att titta på tumörer. Vi har också en väldigt hög relaxivitet. Och relaxivitet är ett mått på signalstyrkan. Alltså hur mycket kan kontrastmedlet lysa upp på bilderna. Och just den punkten är någonting som intresserar läkarna eller radiologerna väldigt mycket. De tycker det är spännande när vi säger att vi har en 3-4 gånger högre relaxivitet än vad dagens kontrastmedel har. Och det sista då är att vi har
mangan istället för gadolinium. Och det finns inga kontrastmedel idag på marknaden som används kommersiellt som har det. Utan man är hänvisad till att använda gadoliniumpreparat i allt väsentligt. Och det här, återigen, naturligtvis har vi patenterat det här och vi har en stark patentsituation för det här projektet. Och vi äger patenten, vi har inga licensåtagande åt något annat håll här. Så var står vi då med det här? Ja, som jag sa inledningsvis, jag tycker det här är jättespännande. Vi är precis på väg att ta det här in i klinik nu, alltså in i patienter. Vi håller på att slutföra ansökningshandlingarna till Läkemedelsverket. Vi kommer att titta på safety naturligtvis, det vill säga biverkningsprofil som man alltid gör i de första inledande kliniska prövningarna. Men det speciella med ett kontrastmedel som det här är ju att vi ganska enkelt kan få även effektdata. Det vill säga om vi tar bilder i de här patienterna så kan vi ju ganska snabbt se fungerar det här eller inte, så som jag har sagt. Så det betyder att vi kan få ett väldigt tidigt, det som man kallar för proof of concept i människa. Alltså fungerar det här. Och det här är jätteviktigt för oss. För tanken vi har är ju inte att ta det här hela vägen till marknad själva. Det är en väldigt lång process och det är en process som kräver en helt annan organisation än vad vi har idag. Vårt mål är ju naturligtvis att utlicensiera det här eller ingå ett strategiskt partnerskap med någon av de stora aktörerna på marknaden som har organisation och muskler att ta det här hela vägen till marknad. Så att få MR-bilder i patienter på det här tidiga stadiet, det är jätteviktigt för oss. Hur kommer då studien att se ut? Ja, vi kommer att titta i bröstcancerpatienter. Vi räknar med att ta in ett 20-tal patienter. Vi kommer att titta vid en dos som vi bedömer som kliniskt relevant utifrån de djurförsök och tidigare studier i djur som vi har gjort. Som sagt, biverkningsprofil och säkerhet är primary endpoint, alltså den huvudsakliga syftet med studien. Men vi kommer också ta MR-bilder vid olika tidpunkter i de här patienterna. Och vi kommer tillåta oss själv att justera dosen lite grann eller justera tidpunkterna för MR-bildtagning just för att ha maximal flexibilitet och hitta de betingelser som passar bäst helt enkelt. Jag ska säga några ord om vårt andra projekt TumorAD också, som är ett väldigt spännande projekt skulle jag säga. Här är lite statistik och fakta först. Cancer är ju tyvärr så en sjukdom, eller många sjukdomar rättare sagt, som ökar världen över. Och man förväntar sig då att fler och fler kommer insjukna i det här under de kommande åren. Det är också så att dödligheten fortsätter att vara hög faktiskt i cancer, även om man inom vissa områden har hittat väldigt bra läkemedel. Och som vi ser i mitten här då, överlevnaden i cancer har generellt sett ökat väldigt mycket det senaste halvseklet eller så. Och numera så kan man räkna med att man har en ganska lång överlevnadstid i de flesta cancerformer, men inte i alla. Därför att som sagt, cancer är inte en sjukdom, det är många sjukdomar. Flera av dem är fortfarande svårbehandlade och aggressiva. I flera fall så har man problem med det som man kallar för drug resistance, alltså att man får en resistens mot till exempel kemoterapi eller mot andra typer av behandlingar. Som gör att man hela tiden måste ha ett nästa alternativ att sätta in när det första har slutat fungera. Så ett betydande behov inom cancervården. Det man har sett nu på senare tid är att det har blivit ett stort intresse kring det som kallas för radionuklidterapi. Det vill säga radioaktiva ämnen som man sprutar in i kroppen och som ansamlas i tumören eller vid tumören och behandlar den med strålning inifrån kan man säga. Det här är ett par exempel, det kanske mest kända är Sofigo som utvecklades av det norska bolaget Algeta. Det köptes upp av Bayer 2013
2013 gick de i partnerskap, 2014 köpte Algeta upp det för 2,9 miljarder dollar. Och lite mer nyligt exempel är Lutathera som är en substans som riktar sig mot neuroendokrina tumörer som uttrycker ett visst protein, alltså en väldigt nischad grupp av patienter. Jättefina resultat har man fått och Novartis köpte det här projektet och bolaget bakom i januari i år för 3,9 miljarder. Novartis köpte även ett annat bolag för bara ett par veckor sedan, Ensight, som också har utvecklat ett Lutathera-baserat läkemedel som slår mot prostatacancer för i storleksordningen 2 miljarder dollar. Det är alltså ganska stora affärer och stora marknader vi pratar om här. Med Tumrad, precis som med Spagopix, har vi en stark patentsituation. Vi äger de här projekten själva. Vi har inga åtaganden till någon annan. Finessen med Tumrad, precis som med Spagopix, är att det är tumörselektivt genom en så kallad passiv targeting-mekanism, alltså en fysikalisk ansamling av partiklar i tumörvävnaden. I fallet, det som är intressant med Tumrad är också att till skillnad från de läkemedel som i det här området som har kommit ut, de jag nämnde tidigare till exempel, så är inte Tumrad specifikt utvecklat för en enda cancertyp, utan vi ser att det här har möjlighet att användas i flera cancertyper. Så marknadsstorleken ökar ju naturligtvis i förhållande till det också, eller den potentiella marknadsstorleken ska jag säga. Vi kommer att jobba med en optimerad radioisotop som är så bra anpassad till våra partiklar som möjligt när det gäller halveringstid och så vidare och längd på strålning och strålningsintensitet för att få en så bra effekt som möjligt när vi sprutar in det här. Och som jag nämnde, det behövs den här typen av nya innovativa mediciner för att komplettera de traditionella. För allt vad jag kan bedöma så kommer kirurgi, cellgifter och extern strålning fortsätta vara hörnpelarna inom cancerbehandlingsområdet för den närmaste framtiden, eller för ganska lång framtid tror jag. Men som sagt, de är inte effektiva i alla lägen. Det behövs andra behandlingar också. Och en finess med Tumrad är ju naturligtvis att det finns stora synergier utvecklingsmässigt med Spagopix-projektet. Det är samma typ av nanopartikelplattform. Vi har lärt oss väldigt mycket inom Spagopix när det gäller tillverkningsprocess till exempel. Så att här räknar vi med att kunna dra nytta av det efterhand som vi driver fram det här projektet. Var är vi då med det här? Ja, som jag nämnde inledningsvis så kommer vi nu att ta det här framåt så snabbt som möjligt. Vi har historiskt sett lagt ganska lite resurser på det här projektet eftersom vi är ett litet bolag och har varit tvungna att fokusera. Det vi har gjort nu under året är att vi har accelererat det här projektet. Vi har mer än dubblat resurstillsättningen och målet närmast nu är att gå in i djurmodeller och visa att vi faktiskt kan ha en effekt på cancertumörer. Och därefter så kommer vi naturligtvis gå in i de normala reglerade djurstudierna för att studera säkerhet och tolerabilitet. Men vi kommer också att inleda det som kallas för fas 0-studie i människa. Att man med en väldigt liten dos går in i människa på ett tidigt stadium för att lära sig hur cirkulerar det här i människokroppen och var ansamlas det och hur lång tid tar det för att komma ut igen och så vidare. Viktig information om man sen designar det kliniska programmet. Lite mer vardagliga ämnen. Vi släppte vår Q3-rapport här i förra veckan. Och naturligtvis är det så att efterhand som man går framåt med den här typen av projekt så ökar kostnaderna. Det är förväntat, det gör de också. Jag ser att det kommer att öka kanske ytterligare lite något framöver men inte på några hysteriska nivåer utan vi kommer nog att hålla oss ungefär där vi ligger nu, kanske lite mer. Vi gjorde en riktad emission i augusti-september.
just med syfte att faktiskt kunna accelerera Tumorad-projektet. Och jag är väldigt glad att Health Invest har ökat sin ägarandel i oss och nu är andra största ägare. I övrigt under året så har vi sysselsatt oss väldigt mycket med produktionen av Spago-Pix, så vi har överfört teknologin till en kontraktstillverkare i Holland. Och vi har också haft möten med Svenska Läkemedelsverket för att stämma av vägen framåt med Spago-Pix-projektet. Något som jag anser som väldigt viktigt, så att man är på samma så att säga, linje som myndigheterna redan innan man faktiskt drar igång det kliniska programmet. Och med det så vill jag bara summera lite snabbt. Vår position som bolag är ju då att vi riktar oss till stora marknader. Både kontrastmedelsmarknaden och marknaden för radionukleidterapier är väsentliga marknader. Givetvis behandlingssidan är större, men icke desto mindre så är det väsentliga marknader båda två. Vi tycker vi har attraktiva projekt. Det är first in class produkter. Vi har stark IP, vi har projektsynergier. Och vi är nu på väg in i klinisk fas, vilket brukar betyda ett ökat intresse och en ökad värdering. Och vi har en tydlig affärsmodell. Med det så tackar jag för det här. Tack för det, Mats. Spännande, intressant framtid. Ja. Du nämnde här kontrastmedel, du nämnde EU. Du nämnde indragning förra året, eller om det var tidigt i år. Men hur påverkar det er och vilka eventuella fördelar kan det ge er i det här racet framåt? Ja, det vi ser, framförallt skulle jag vilja säga att det har satt fingret på den här så att säga nischen, den här lite kanske undanskymda nischen som kontrastmedel trots allt utgör. I alla fall om man jämför med läkemedel. Det har gjort att myndigheterna har fått upp ögonen för behovet av nya kontrastmedel som inte är baserade på gadolinium. Okay. Och givetvis är det så att de aktörer som finns på marknaden idag, det är i stort sett 4 stora bolag. De har ju naturligtvis fått press på sig att komma med någonting nytt. Och det är ju bra för oss eftersom vi siktar på partnerskap och siktar på en strategisk utlicensiering av våra projekt. Okej. Någon från publiken som vill passa på att ställa någon fråga? Ja, varsågod. Frågan var om du har nämnt eller hur ni vet att era partiklar hittar rätt till just det ställe dit de ska. Ursäkta, dit de ska. Ja, nej jag nämnde inte det här. Men det är så att det finns en effekt som kallas för EPR-effekten. EPR står för Enhanced Permeability and Retention. Det är ett fenomen som uppstår i vissa typer av vävnader när till exempel blodkärl växer väldigt snabbt och oorganiserat. Och det som händer då det är att istället för att få väldigt täta kärlväggar som man normalt har i kapillärsystem runt olika organ, det är att de blir läckiga, de blir som en sil nästan. Och de här hålrummen i kärlväggarna, de kan vi utnyttja genom att designa partiklar på ett sätt så att de rent fysikaliskt ansamlas i tumörvävnad. De silas alltså ut passivt kan man säga i tumörvävnad. Och det är därför jag tryckte på det här inledningsvis att just kontrollen av storleken hos partiklarna och hur de är designade är en nyckelkompetens inom nanomedicin. För att det gör också att du genom rent fysikaliska mekanismer kan få dina partiklar att hamna i tumörvävnad till exempel. Tack för det svaret. Ja, vi har en fråga här nere. Varsågod.
Frågan var om man kan se mer med Spagos medel jämfört med konkurrenterna. Så är det riktigt uppfattat? Ja, varsågod Mats. Ja, det är en intressant fråga. Det tror vi ju naturligtvis. Den här EPR-effekten som jag talade om nyss, den börjar uppträda normalt sett i tumörer redan när de är i storleksordningen 1-2 millimeter. Så det betyder att även väldigt små metastaser till exempel skulle vi kunna se med det här. Det är också så, det finns en annan intressant aspekt av det här, och det är att ju mer aggressiv en tumör är, ju fortare den växer, desto större problem kommer den att ha med sin blodkärlstillväxt och sin näringstillförsel. Vilket kommer att göra att den här EPR-effekten är mer uttalad i aggressiva tumörer än i långsamväxande tumörer. Så potentiellt har vi en möjlighet här att faktiskt få fram ett medel som kan upptäcka aggressiva tumörer primärt. Okej. Fler frågor? Du nämnde och visade ett par stora affärer som har gjorts i marknaden. Om man rusar iväg i tanken ett antal år framåt och funderar lite grann. Är det en önskepartner för er också, en sån stor spelare? Eller hur skulle en partner se ut? För att du var väl ganska tydlig med att säga att ni letar på sikt efter en partner som kan hjälpa er att komma vidare. Mm. Ja, naturligtvis. Vi siktar ju globalt till att börja med. Så det innebär ju att vi kommer ju leta efter partner som har en global närvaro. De exempel som jag nämnde för Tumorad, Bayer och Novartis till exempel, de är ju typiska exempel på sådana företag. Mm. Och det är ju där vi kommer att börja naturligtvis. Så vårt mål är ju, jag menar vi är för små för att bygga en organisation att ta det här hela väg till marknad, som det ser ut nu i alla fall. Och jag tror att ingå ett strategiskt partnerskap med den typen av aktörer som de bolagen utgör, det skulle gagna både oss och dem. Så att jag tror väldigt mycket på den modellen, att man så att säga gör en affär, man följs åt under ett tag och sen så slutför det större bolaget så att säga marknadslanseringen. Er organisation, hur ser den ut idag? Kan du beskriva den lite grann? Är ni 50 anställda, är ni 5 anställda och ni har ett antal konsulter som hjälper er, antar jag? Det brukar väl vara så som lite mindre bolag är uppbyggda i en tidig fas? Ja, det stämmer och det är ju så därifrån vi också kommer. I dagsläget är vi 17 personer. Jag räknar med att vi kanske kommer att bli någon till i det närmaste, men inte väsentligt mycket större. Vi jobbar precis som du säger med väldigt mycket med större strategiska konsulter när det gäller till exempel regulatoriska djurförsök eller som produktion som vi nu har i Holland till exempel. Och likadant inom kliniska prövningar naturligtvis. Så. Och ni befinner er i Lund helt och hållet, eller har ni flera sajter där ni har kontor idag? Nej, vi sitter i Lund. Ja. Okay. Har vi någon mer som vill passa på att ställa frågor? En sista avslutande fråga. Var träffar man kollegor, höll jag på att säga, men potentiella partners framåt? För att det här är ju en lång process, så att jag antar att det kan tänkas vara på kongresser exempelvis, eller är det så att de kommer att knacka på hos er? Ja, nej, alltså vi träffar, jag ska säga så här, vi har ju ganska god koll på vilka de är. Och vi följer naturligtvis upp vid lämpliga tillfällen med de kontakter vi har. Men annars är det är ju på vetenskapliga kongresser, det finns partneringkongresser och så vidare, där vi försöker stämma av framåt. Vi har ju inte varit i ett skarpt läge att vi skulle utlicensiera det. Vi har inte velat utlicensiera det. Men när det läget kommer så vet vi vem de är. Ni vet vad ni ska göra, ni vet var de finns. Ja, då. Ja, det är bra. Stort tack för att du kom hit. Tack Trevligt att lyssna på och en spännande framtid som du går till mötes. Lycka till och tack för att du var här. Tack så mycket.